3320 eller 3320 är nästan lika som vi har haft i 3320 i matte 3b. För funktionen a av x gäller att a prim av x, så har vi a prim x är lika med x upphöjt till 2 och därmed 1. Vi skulle räkna framöver här a av 6 subtrahera med a av 3. Så vi måste ha primitiv funktion först a av x. Så har vi x upphöjt till 3, dividera med 3 och därmed x och därmed c. Nu ska vi titta. Så har vi här nu då. Har vi 6 upphöjt till 3, dividera med 3 och därmed 6 och därmed c. Subtraherar med 3 upphöjt till 3, dividera med 3 och därmed 3 och därmed c. Om ni ser här nu, den c blir det 0. Så har vi bara den här som vi ska tänka. Så har vi 6 är samma sak som 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 3, dividera med 3 och därmed 6. Subtraherar med den här är 3 multiplicerat med 3 upphöjt till 2, dividera med 3 och därmed 3. Nej, subtraherar med 3. Subtraherar med 3. Var försiktig med sånt. Även jag ibland tänker jag inte. Så att vi har 2 upphöjt till 3 multiplicerat med, om jag tar bort en av treorna där så har jag bara 3 upphöjt till 2. Och därmed 6 subtraherar med, den här blir 1, så har jag 9 subtraherar med 3, inte 9. Så den här 8 multiplicerat med 9, det är 72. Och därmed 6 subtraherar med 12. 60, då blir det 66. Den här blir 60. Så 60 plus 6 är 66. Jag vill bara göra så att man kan lösa en uppgift utan att använda miniräknare också. Så det här sättet är det lite enklare att se om man kan använda de verktyg som ni har lärt er hittills.